Vad händer allihopa? Varmt välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt på min FIFA 15-karriär med AIK. Och vi är verkligen inne i slutspurten nu. Vi har bara 4 matcher kvar på säsongen. Vi har Helsingborg och Elfsborg kvar i april månad. Och som ni alla vet så ligger ju Elfsborg precis bakom oss på 6 poäng. Och har full chans att kunna komma ikapp oss. Vi möter dem alltså om 2 matcher. Så vinner vi mot Helsingborg och Elfsborg vinner sin match, så är det 9 poäng kvar att avgöra. Så att rent tekniskt sett så borde vi vinna om vi vinner mot Helsingborg. Jag menar, vi behöver en poäng. Eller? Tar vi en poäng mot Elfsborg så är vi klara. Om de inte kommer tillbaka ikapp i målskena. Skitsamma. Vi är riktigt nära nu att ta SM-guld. Och vi har dessutom fått våran motståndare i Svenska Cupen-finalen, vilket är Djurgården! Så, det blir ett Stockholmsderby till i den här säsongen. Och det blir inte mindre än Svenska Cupen-finalen. Ja, det är skitkul. Fy fan vad roligt. Det är inte så mycket mer jag vill säga inför den här starten, utan vi kör igång mot Helsingborg helt enkelt. Och Henok, vi ska satsa på att få, precis som kommentatorerna säger här, upp Henok på 50 plus. Och han blir... Nisse kommer tillbaka. Vi ska försöka få upp Henok på 20 mål den här säsongen. Det hade ju varit helt otroligt. Här har vi Bahoui och över till Henok. Se om du kan... Knorra in den här i borta, och det kan han! Vilket jävla mål! Hohoho! 11 minuter in och Henok knorrar in den i borta. Per Hansson har inte en chans! Vilket jävla fantastiskt mål. Vändningen där och så... Ja, det är så jävla snyggt. Per Hansson står och tittar bara. Han har inte någonting att göra där. Ja, lite kanske han ska kunna göra. Men fan, vilket jävla mål! Säsongens mål, eller? På kanten. Väisänen. Simovic. Oh, det är snyggt spelat. Och det är inte långt ifrån. Mårtensson skulle mycket gärna kunna lagt in den här utan problem. Stoppa nu. Vi vill inte låta han göra mål. Bort med bollen där, ja. Brustad med en offensiv tackling. Bangura. Skjuta cross. Åh, där är det. Det är 2-0. Vilket mål av Bangura. Han har Helsingborgbacken där, men han får iväg den innan Helsingborgbacken hinner göra sitt move. Och Petter Hansson är... Per Hansson. Förlåt. Per Hansson är helt chanslös. Min box. Där kommer Helsingborg. Varför har vi ingen back där? Det var i och för sig Helsingborgs bästa försök den här matchen. Oj, oj, oj. Oh, vilken räddning av Karlgren. Och den passen är bra fram till Henok. Kan han få sitt 20:e mål? Och varför ramlar du där? Du är starkare än honom. Och det är rött kort. Är så fri? Tror du han blåste någonting tidigare? Ja, hårt med rött kort, men jag klagar inte. Se om Bahoui kan överlista Per Hansson. Och det kan han! Vilket jävla mål! Det är Bahouis andra läckra jävla frisparksmål den här säsongen. Vilket jävla mål. Per Hansson har inte en chans återigen. Ja, vilket mål. Alltså, kolla. Över muren. Och så perfekt placerad. Fy satan. Ja, se arg ut, Per. Ut där till Lundholm, över, och det är inte bra, långt ifrån, men det är ett bra försök. Kanske skulle finessa skjutet där.
90:e minuten, där sparkar Per Hansson iväg därför att han är så frustrerad att han inte har tagit en enda boll idag. Vilka mål vi gör, Henok och Bahou, fuck man. Fantastisk jävla match. Och nu ska vi fan in i Elfsborgs matchen där allsvenskan ska avgöras. Vinner vi den här matchen så är det klart. Vi kan ta SM-guldet redan nu. Okej. Allsvenskan kommer att vara jävligt spännande eller helt färdig efter den här matchen. Så nu kör vi. Elfsborg hemma på nationalarenan. Kom igen nu, Gnaget. Här ser vi. Oj, de förlorade sin senaste match. Allsvenskan är fan klar. Ja, eller nej, de kan ju komma ikapp. Det är 3 matcher kvar. Men vi behöver bara 1 poäng för att vi ska vinna SM-guld. Ja, den där då. Gult kort. Det där är gult kort, men ja, jag förstår inte riktigt i EA:s logik hur det röda kortet i förra matchen kom. Men vi vet ju att Bahou har varit jävligt het på frisparkarna, så att vi gör ett nytt försök. Kan han göra det igen? Och det kan han! Det är så vackert! Det är så jävla vackert! Nabil Bahoui, vilken jävla frisparksskytt han är! Alltså vilken jävla frisparksskytt! Vad håller han på med? Det är ju så perfekta frisparkar han gör. 2 matcher i rad nu också. Muren hade en... Även om de hade hoppat. Alltså det finns ju inte en chans i världen att han ska få tag på den. Alltså det är så perfekt lag. Ah! Ja. Ja, jag vet inte vad som hände där. Vi gjorde precis 2-0. Jag sitter i helt andra tankar och slänger in och tänker vilket jävla skitinlägg. Och så står Henok där och bara... Och det är 20:e målet! Det är 20:e målet! 20 mål på en säsong av Henok Goitom, och fler ska det väl fan med bli. Han måste ju vinna skytteligan nu alltså. Släppa ifrån oss. Nu kommer Henok 21:a mål. Garanterat. Kom igen. Kom igen. Åh, vad gör målvakten? Vad gör målvakten? Men det är ett vackert jävla mål. Henok kan bara peta in den i öppet mål. Målvakten är ju fan på andra sidan målet, ser det ut som. Kolla här. Passen är jävligt bra. Kolla. Vad fan gör Elfsborgs målvakten? Fram till Brustad, och Brustad får... Han räddar bollen faktiskt i Elfsborgs mark. Det är helt fantastiskt. Oh! Där kom Ofori. Och det var inte långt ifrån att han fick in den. Ut till Ofori. Får fram den på vänsterfoten. Och skotta! Oj, oj, oj! Ofori dunkar upp den! Vad håller deras målvakt på med? Det kan inte vara en jävla målvakt som står mål ens. Är han så skymd att han inte ser den där? Den är ju precis bredvid honom. Se vad som händer. Han skjuter. Och målvakten gör ingenting. Alltså han... Han är inte skymd. Ja, den tar på... Tar på Elfsborgs backen där. Då... Kan jag väl köpa det. Ända lite riktning där i slutet. Och ställer målvakten. Annars hade den varit rätt på honom. Lee, kom igen nu. Nu är det 5-0. Nu är det 5-0. Jag känner på mig. Och där är det 5-0. Varför är det så enkelt? 2015. Allmänna idrott. Oj, vad händer med hans kropp? Åh, oh, gud. Det är något fel. Åh! Ja, 4 mål inom allsvenskan. Och vi kommer vara svenska mästare garanterat. Om jag tappar det här nu så lovar jag att jag skänker... Jag vet inte vad, jag har inga pengar. Så, men jag skänker min gaming setup till svältande barn så att de kan göra YouTube-videos. På riktigt. Så där ja! Vi är svenska mästare!
emotions. Wonderful moments for these players. They'll remember all their lives. Well, they will. You're quite right, Martin. They are sweet, sweet moments, and you've just got to drink it all in because you never quite know when it's going to come round again. So you can understand the jubilation out there. Ja, det var inte riktigt så som kommentatorerna sa det. Sweet, sweet moments. They are look at the celebration. Det var inte riktigt någon som firade, för EA har inte lyckats fatta att man kan vinna innan sista matchen. Och istället för att vi spelar nästa match nu direkt så tänkte jag att vi ska gå igenom trupprapporten här i laget och se hur spelarna har utvecklats. Karlgren har inte utvecklats någonting, alla har utvecklats mycket på fysiken dock. Men inte så mycket i det totala overall. Hauksson har gått upp 4. Han är 66 nu, han kommer bli skitduktig den här killen. Jävlar vilken utveckling på bara en säsong. Väisänen har gått upp 2, också fantastisk utveckling. Hans teknik har blivit betydligt mycket bättre, så att det är bra, kul att se. Perta stannar på 69. Tror han har nått sin topp. Jag vet inte om han kan gå upp något mer, kanske lite, vi får se. Nisse, 35 år gammal, börjar tappa lite fysiken, vilket jag kan förstå, och det kan ju vara dags att snart ersätta vår älskade kapten. Han kommer ju självklart vara kvar i truppen så länge som han själv vill. Och Fori stannar på 67, han är bara 19 år, så mycket kan hända där fortfarande. Dixon kvar på 67, han tappar lite på fysiken och psyket. Bangura, oförändrat. Brustad, upp lite på tekniken och psyket. Henok har gått ner väldigt mycket på fysiken och psyket, men hans teknik har gått upp. Och därför, jag tycker det ser jättekonstigt ut att han har gått upp ändå. Men EA bestämmer. Nabbe har gått upp 1 och där ser ni ju varför. Han har ju utvecklats enormt mycket på massa olika dribblingar, frisparkar, psyke, jävlar vilken människa. Sonko Sundberg har gått upp 2, kul att se. Där har vi kanske en ersättare i framtiden till Perta. Lundholm, inte mycket som har hänt. Blomberg har gått upp 1, mycket på tekniken. Panos har gått upp 1 till och med. Han har också gått upp väldigt mycket på tekniken. Kul att se. Pereira, gammal som han är, har gått ner 1. Det har ju med att göra också att han inte har spelat jättemycket. Lee har gått upp 1, vilket jag tycker är jättekul att se. Eftersom att vi plockade in honom mitten av säsongen. Tekniken har gått upp, psyket har gått ner lite. Han kommer väl in i svenska psyket. Stam har gått ner på några punkter, men inte i overallen. Gravius har inte spelat någonting, har inte hänt någonting på heller. Nikolic har gått upp 1 och det är psyket och tekniken som har fått sig en skjuts. Ferreira har också gått upp 1 och det är mycket på tekniken faktiskt. Jävlar, vad har hänt grejer på tekniken där. Kan bli kul. Man kanske kan bli en ersättare för Dixon sen när Dixon blir äldre. Eliasson har gått upp 1. Psyket har fått sig en skjuts. Saletros har gått upp lite på tekniken. Pavey går neråt, han är gammal. Borges är ju, just det, Borges är kvar och han kommer ju komma tillbaka. Vi kommer ju sälja honom. Jag kommer sälja bort honom, så att det är inga problem. Han är inte kvar i klubben längre och så är det bara. Och det var det. Vi tar en titt på den här fantastiska tabellen innan vi avslutar. 28 matcher, vi har 6 poäng kvar att spela om och vi leder med 12 poäng över Elfsborg. Så att SM-guldet är klart, Champions League-kval är klart. AIK är tillbaka. Nu jävlar satsar vi stenhårt på ett avancemang till gruppspelet i Champions League nästa säsong. Och självklart så ska vi spela klart med säsongen. Men det kommer bli lite mer reservbetonat i de kvarvarande allsvenska matcherna. Och så kör vi all out i svenska cupfinalen mot Djurgården. Och sen så går vi in i off-season. Så tack så jättemycket för att ni tittade. Lämna gärna en like om ni gillade. Och dela gärna klippet. Och glöm absolut inte bort min giveaway som händer vid 500 prenumeranter. Och då behöver jag som sagt era hjälp att dela mina klipp. Och dela speciellt det här giveaway-klippet. Och så får ni ha det bäst. Och glöm inte att prenumerera, så syns vi i nästa avsnitt. Peace! Så kan vi göra sådär. Där vi har 2-0 i första.